Här nedanför Ungeråkrarna, Rosaslindon, Backåkern och Söderbergs, så tröskar vi idag. Och det är på Åke Björklunds havrestycke som den här antika tröskan snurrar fram. Och nu ska jag fråga Max, varifrån kommer den här tröskan och hur kommer det sig att du är här idag? No. Ska vi säga så läs att tröskan så är nog från ursprungligen så körde män i Vöru från ny. Men då det här, ska jag säga kanske 70-tal så köpte den till Diganesi, en Guy Björklund som köpte den. Och det här egentligen så var det svärfar och jag som var och handlade för kanske 1,5 månader sedan. Och det här, jag var och skoda på en för 2 år sedan nu, men det här, då var det inte någon och så började jag tala med han här. Nu i år och så ville han nästan slippa en, så då tyckte jag att hon var ju för bra till förfall. Så det här, så här var ju en kul grej innan lite. Och i och med att hon åker så att vi hade handlagen, så då var ju han på att vi skulle prova tröskeln. Så är nog så läs som vi är idag. Man kan ju säga att det är ju en kulturgärning som ni gör på alla sätt. Ja, no, egentligen och det här. Vi hoxar ju på nu att egentligen så skulle jag kunna vara ett inslag i kulturveckan det här. Men att vi börjar så denan och det här, vi har nog lite planer inför nästa år att vi skulle kunna göra ett lille jippo och möjligen med en löspressbal då. Så vi skulle bal det här. Det låter verkligen intressant. Vi hoppas att det där blir av också. Nu tror jag nog att inte henne så läs. Jag brukar nog inte, om man märarna så nu brukar jag gå till förverkligen. Och som sagt, okej ju. Okej, bra just med det här gammalt och det här, så här ju trevligt så läst att få ställa upp. Trevligt att ni finns och gör sånt här. Lycka till i fortsättningen. Tack.